Första Kungabokens 22 kapitel. Här stöter vi på Ahab och Josafat. Ahab var ju en kung som var gift med en drottning som hette Isabel. Och ni känner alla till namnet Elia, Karmelsberg. Det var Isabel som Elia utmanade där. Denna Isabel var alltså gift med den här kungen som vi ska läsa om lite grann här, Ahab. Ahab gjorde väldigt många dåliga saker. Och man kan då läsa ifrån första kungaboken, 21 kapitel, precis lite innan då, från vers 25. En sammanfattning av Ahabs liv, så att säga, i Guds ögon. Och då är det i första kungaboken 21:25, då står det så här: det har aldrig funnits någon som Ahab, han som sålde sig till att göra det som var ont i Herrens ögon, när hans hustru Isabel ägade honom till det. Alltså han lät Isabel, som var då en okult orienterad människa. Hon var alltså, man skulle kunna kalla det idag för en New Age satanist blandning. Som hon satte då i ledarskap och utnyttjade kungen Ahab till att få sin andliga vilja igenom i hela Israels land. Och det påminner väldigt mycket om den miljö som vi lever i idag. Det finns ingen oandlig miljö, om man nu tror det. Det finns ingen miljö som är neutral, så det finns ingen tillvaro som är utan ett andligt inflytande. Och Uppenbarelseboken, som är liksom avslutning på Bibeln, beskriver att när de här domarna kommer över jorden, Guds vrede släpps lös till slut därför att det går för långt. Så står det att folk, de fortsatte med sina mord, med sin svartkonst, alltså precis det som Isabel höll på med och som vi håller på med idag. Där man inte vill ha med Gud att göra, och så här. De fortsatte med detta, för det här är någonting som de här makterna som fanns bakom Isabel införde. Ahab gjorde ett jätte... Alltså, vad ska man säga, han knäckte väldigt mycket av det som fanns då. Elia gjorde detta gentemot Isabel och knäckte det här inflytandet. Och det blev en dom uttalad över Ahab för att han liksom tillät detta ske hela tiden. Som vi låter läsa vidare, det här då från vers 25. Vi kan ta vers 25 igen då. Det har aldrig funnits någon som Ahab, han som sålde sig till att göra det som var ont i Herrens ögon, när hans hustru Isabel äggade honom till det. Mycket avskyvärt gjorde han när han följde de eländiga avgudarna, alldeles som amorena hade gjort, det som Herren fördrev för Israels barn. Amorena var de som fanns i Israels land innan, när Mose fick löftet och så vidare, egentligen från Abraham då framåt, att när deras synders mått är fullbordade så kommer han att driva ut dem, och det gjorde han genom Israels barn. Så det är amorena där. Vers 27. När Ahab hörde det Elias sa, rev han sönder sina kläder och svepte säcktyg om sig och fastade. Han låg i säcktyg och gick tyst omkring. Då kom Herrens ord till Tisbiten Elia. Han sa: har du sett hur Ahab ödmjukar sig inför mig? Därför att han ödmjukar sig inför mig ska jag inte låta olyckan komma i hans tid. Först i hans sons tid ska jag låta olyckan komma över hans hus. Här tycker jag är en fantastisk liten parentes i historien. Ahab ödmjukar sig totalt. Han inser: wow, jag är en katastrof. Det jag har gjort är fruktansvärt. Hur ska liksom himmelen kunna förlåta mig? Och han ödmjukar sig, fasta och ber. Tills Gud säger till Elia: har du sett hur mycket han ödmjukar sig? Därför att han gör detta så ska jag också inte låta domen komma över honom, som har uttalat över honom, inte förrän i hans sons tid. Okay. Så detta är bakgrundsscenariet till det vi går in i nu. Så, första kungaboken 22, vers 1 och framåt. I 3 år hade det ro utan krig mellan Aram och Israel. Alltså Israel, det var där Ahab var. Men under det tredje året för Josafat, judakungs, ner till Israels kung. Det beror på att det heter ner, därför att de var i Jerusalem, som ligger 800 meter över havet. Så var man än tar sig från Jerusalem så åker man ner till någonstans. Så ska man till Jerusalem åker man alltid upp till Jerusalem. Därför ni har de beskrivningar i Bibeln. Liten parentes.
Och Israels kung sa till sina tjänare, ni vet ju att Ramot i Gilead tillhör oss, ändå sitter vi här lugnt och tar inte det från kungen i Aram. Han frågade Josafat, vill du dra ut med mig för att belägra Ramot i Gilead? Josafat svarade Israels kung, jag som du, mitt folk som ditt folk, mina hästar som dina hästar. Men Josafat sa till Israels kung, fråga dock först Herren om detta. Josafat då var ju en rättfärdig kung, kom tillsammans med Ahab. Och det går 3 år efter att Ahab hade ydmykat sig. Och då hade Ahab tänkt att det är lugnt. Domen kommer inte. Han börjar känna sig självsäker igen. Det hände ju ingenting det Elia uttalade över mig och mitt liv. Det hände ju ingenting. Någonting hände i hans hjärta under de här 3 åren. Den här ödmjukheten försvann. Och han blev samma gamla Ahab igen och fortsatte att tillåta Isabel göra det hon ville. Och då frågade dock Herren för sig och Josafat. Då samlade Israels kung, då samlade alltså Ahab, profeterna, omkring 400 män som var hans profeter. Var fick de sin föda ifrån? Det är bara gissa. De fick betalt av kungen. Okej, det var hans 400 profeter. Och så frågar han, ska jag dra ut mot Ramot Gilead för att belägra det eller ska jag låta bli? De svarade alla 400, dra dit upp, Herren ska ge dig konungens hand. Men Josafat kände någonting i sin ande. Han sa, ja men finns det ingen en riktig Herrens profet någonstans? Finns det ingen riktig profet någonstans? Finns det ingen Herrens profet? Israels kung svarade Josafat, jo, här finns en man. Mika, Jimlas son, genom honom kan vi fråga här, men jag hatar honom. För han profeterar aldrig lycka åt mig, utan bara olycka. Är inte det intressant? Här vill man alltså fråga Gud, men man vill inte fråga Gud. Är ni med? Detta är ju människan i ett nötskal idag. Man vill gärna ha det som Gud säger är bra, men jag vill inte veta vad Gud egentligen säger, för jag vill egentligen bara ha att han säger att det är okej, det är bra. Det är det jag är ute efter. Och det var det Ahab ville. Här har 400 profeter som säger allt kommer gå bra. Och så säger jag, så finns det inte en herres profet, det finns en, men jag hatar han, för han säger aldrig som jag vill. Alltså. Han säger alltid någonting annorlunda. Måste vi fråga honom? Okej, okay, så de säger, ja men... Och då säger Josef att du ska inte säga så, för att det liksom, han har ju en annan ande i sig. Då kallade Israels kung till sig en hovman och sa, hämta genast Mika, Jimlas son. Israels kung och Josef är ett juda. Kung, jag läser från vers 10 nu framåt. Satt nu på varsin tron på en tröskplats vid ingången till Samarias port, klädda sina skrudar medan alla profeterna profeterade inför honom. Så här liksom, de bara går på de här 400. Titkia, Kenans son, gjorde sig horn och järn och sa, så säger jag, Herren, men dessa ska du stånga arameerna så att de förgörs. Alla profeterade på samma sätt och sa, dra upp mot Gorim, Ramot och Gilead och du ska ha framgång. Herren ska ge dig konungens hand. Det här är alltså lyckoprofeter alltså. Och vad säger Paulus om sista tiden? Man ska vilja ha lärare och egentligen profeter och så vidare som säger det som jag vill höra. Det är de jag kommer att lyssna på. Jag vill inte lyssna på vad Gud egentligen säger bakom kulisserna, vad Gud egentligen menar. Jag vill bara höra det som passar mig. Det är den här kännetecknet på den yttersta tiden enligt Paulus, och det fanns här då också. Och de hämtar honom då, och budbäraren säger till honom, säger du, alla 400 profeterar lycka, gör du detsamma? Och Mika säger till honom, du, jag kan bara säga det Gud säger. Men han är ju rolig, Mika där. Så kommer han fram till kungen, vers 15. När han kom till kungen frågade kungen, Mika, ska vi dra upp mot Ramot Gilead för att belägra, eller ska vi låta bli? Och han svarade honom, drag dit upp, du ska ha framgång, säg som du vill. Han gör ju precis som de andra säger liksom. Alltså säger Israels kung, hur många gånger ska jag behöva säga till dig, tala sanning till mig? Ja. Okej, vad är det Gud säger i dig? Vad är det Gud säger?
som egentligen Ahab inte ville veta. Då säger han vers 17. Då såg han, jag såg hela Israel skingra på bergen som får utan herde. Herden, vem var det? Det var Ahab. Jag såg hela Israel skingra på bergen som får utan herde. Och Herren sa, dessa har inte någon herre. Låt dem vända tillbaka hem i frid. Var en till sitt. Då sa Israels kung till Josef att, sa jag inte till att han aldrig profeterar lycka utan att han bara är olycka. Och då kommer en intressant uppenbarelse här, vad som har hänt bakom kulisserna i det andliga. Här får man liksom en uppenbarelse om den andliga dimensionen som är just i det läget över Josafat och över Ahab och över Israels folk. Ahab hade fortfarande avfallit igen i sitt hjärta. Och då säger vers 19 så här. Mika sa, hör alltså Herrens ord. Jag såg Herren sitta på sin tron och himmelens hela härskara stod hos honom på hans högra och på hans vänstra sida. Himmelens härskara är en definition på andliga makter, inte på änglar. Observera det. Det kommer igen i olika sådana här sammanhang. Himmelens härskara, de tillbad himmelens härskara gjorde man i Assyrien och så vidare. Då. Himmelens drottning, det är himmelens härskara. Jag har ingenting med Guds änglar utan det är demoniska krafter. Så. Stod på hans högra på vänstra sida och Herren sa, vem vill locka Ahab att dra upp mot Ramat i Gilet? Vem vill alltså göra det här? Vem vill locka honom att göra det? Precis det som finns i hans hjärta. Så att han stupar där. Därför att det här var ju den dom Gud hade uttalat över honom. Men som en skulle komma i hans sons tid. Men någonting hade hänt i Ahabs liv under de här 3 åren. Så att Gud hade bestämt att nu måste domen ändå komma. Den ene sa se och den andra sa så. Då kom en ande fram och ställde sig inför Herren och sa, jag ska locka honom till det. Herren frågade honom, hur då? Han sa, jag ska gå ut och bli en lögnens ande i alla hans profeters mun. Det är ganska intressant. Jag ska gå ut och bli en lögnens ande i alla hans profeters mun. Då sa Herren, försök locka honom till det och du ska också lyckas. Gå ut och gör så. Och se, nu har Herren lagt en lögnens ande i alla dessa dina profeters mun. Och Herren har beslutat att olyckan ska drabba dig. Lyssna här noga. Ahab kunde i detta ögonblick kastat sig på knä och sagt förlåt Herre. Men någonting fanns i hans hjärta som bara inte ville böja sig för vad Gud sa. Nu får han en klar varning igen från Gud. De här profeterna du betalar, de som du vill att de ska tala lycka till dig över ditt liv, de som du har anställt för att liksom välsigna dig, de ska liksom hjälpa dig att göra det som du tycker är rätt. De har fått en lögn i sig och de kommer leda dig till fördärvet. Du kommer att dö om du fortsätter på denna vägen. Ahabs reaktion är jätteintressant, är den. Första Sidka, den här, han liksom blir arg, en av de här profeterna blir arg, för de ville ju, de trodde ju verkligen att jag hör ju Gud. De hörde ju uppenbarligen någonting och kände någonting och uppenbarligen upplevde någonting som de förmedlade till kungen som de trodde var Gud. Men i och med att det fanns någonting i hela den här konstellationen av att profeterna var inte friställda från kungens inflytande utan fick betalt på något sätt från det här och liksom fick favör av att profetera lycka, så profeterar de det. Så här fanns en öppning för den andliga världen att komma in och ge en lögnens ande i dessa profeter. Israels kung, vers 26, sa, ta Mika för honom tillbaka till Amon, till stadens överste och till Joas kungasoner och säg till honom, så säger kungen, sätt honom i fängelse. Låt honom leva på vatten och bröd till det så jag kommer välbehållen tillbaka. Alltså han trodde inte ett ord på vad den här riktiga profeten sa. Är inte det intressant? Han trodde inte på det. Utan han höll sin linje hela vägen. Nej, jag kommer välbehållen tillbaka. Så drog Israels kung och Josafat, Juda kung, upp mot Ramot i Gilead. Och Israels kung sa till Josafat, jag ska dra ut i striden förklädd.
Alltså det här, han är ju feg också. Jag drar ut för kläd. Alltså de hade kungaskrudarna på sig. Men kläd du dig i dina egna kläder. Det är ju fantastiskt att han gick med på det. Så förklädde sig Israels kung när han drog ut i striden. Men kungen i Aram hade gett en befallning åt de 32 befälhavarna över vagnarna och sagt, ni ska inte ge strid med någon, vare sig liten eller stor, utan bara med Israels kung. Varför hade han gett en sån befallning? Var kom den ifrån? Det här är ju det som sker bakom ytan. Det är en andlig strid som pågår här. Och här har då Ahab tagit sådana steg som inte han vill backa ifrån. Och Guds förlåtelse räcker inte längre fram. För om det inte finns en omvändelse från synden, så finns inte nåden kvar. Amen. Den finns inte kvar, den finns bara så länge vi är i ödmjukhet och säger, Gud förlåt mig, jag vill verkligen böja mig för dig. Så länge den attityden finns där, så finns Guds nåd över oss. Men när vi slutar med det och tänker att vi klarar oss själva, men det är inte så fel med mig i alla fall, jag är inte så dum alltså, jag fixar det här. Så börjar någonting hända och det blir en öppning i vår innersta varelse för de andliga makterna. Och i det här fallet så lät Gud de här makterna, den här anden sa si, den andra anden sa så. Himmelens härskare talade med Arams kung och sa, ni har ett mål. Det är Ahab. Det är intressant det här samspelet. Och det är fantastiskt det som händer. Det är negativt, men det är ändå otroligt. Man ser det övernaturliga hur det blandar sig i det här. När befälen över vagnarna fick se Josafat, tänkte de, vers 32 då, det där är säkert Israels kung, och vände sig därför till anfall mot honom. Och gav Josafat upp ett rop. Antagligen sa han att jag är Josafat, en sån här, inte vet jag. Det står bara att han gav upp ett rop. Så snart befälen över vagnarna märkte att det inte var Israels kung, vände de och lät honom vara. Varför gjorde de det? Det här är ju så två fiendekungar. Varför inte ta honom på kuppen liksom? Gud skyddade Josafat helt övernaturligt i detta läget. Han var ju väldigt illa ute. Här kommer de här och tror att det här är Ahab. De kunde dödat han på distans direkt. Men Gud skyddade honom. Och så kommer det sjukaste av allt det här. Lyssna nu här då. Vers 31. Men en man som spände sin båge sköt på måfå. Han bara spänner sin pilbåge, skjuter den mot den anfallande herren, eller mot Israels herre. Han bara skjuter på måfå, han siktar inte ens en gång. Vad händer? Han sköt på måfå, träffade Israels kung i en fog på rustningen. Alltså där det fanns en liten öppning. Där träffade pilen in i Ahab. Han blev dödligt sårad. Men stod upp till stridens slut. Sen dog han i sin vagn. Och orden Gud hade uttalat över honom fullbordades. Här finns någonting väldigt djupt och grundläggande när det gäller den andliga striden som pågår hela tiden. För Gud tog bort sitt beskydd ur Ahabs liv, därför att han vände sig bort ifrån Gud. Vi idag, som enskilda individer, som familjer, som församlingar, som samhälle, som nation, har ett visst mått av Gud så länge vi följer Gud. Men när vi börjar vika av från Gud, så börjar skyddet plockas ner bit för bit. Det bryts ner. Och vi har så fel perspektiv på vad som är vad. Vi kom precis hem från Israel. Vi lyfte med planet precis innan de stängde flygplatsen för att undersöka om landningsbanorna hade spruckit på grund av jordbävningen i Turkiet. Det var en storm som kom in precis när vi var där. Det bara vräkte ner över planet. När vi satt och liksom väntade på att liksom lyfta, så var det som att hälla hinkar på planet. Och jag tänkte så här, det här är ju intressant alltså. Och de säger att det var en av de största stormarna som har drabbat Israel på många, många, många år. Som kom precis, och vi lyfte precis innan.
Och då tänker man så här, ja, det var ju fantastiskt, det är ju en Guds nåd och favör. Samtidigt så dör det kanske 20-25 000 människor i Turkiet. I den här och Syrien och de här. Är det någonting speciellt med oss? Är vi mer värda eller har Gud missat dem? Varför skyddar han inte dem? Vad är det som händer? Och det är så lätt att tänka fel bana här. Det här ingenting med värdet som människa att göra. Utan det har med uppdraget att göra. Helena och jag var i ett uppdrag i Israel. Vi hade en bestämd tid som Gud kallade oss att komma dit och åka därifrån. Och det är uppdraget beskyddade Gud och oss i det uppdraget. När man tittar på det som hände i Turkiet så är det så här. Det finns flera aspekter av det hela. Ett. De har länge känt till de här förkastningarna. Det här är ingenting nytt. Det har funnits i ja, kanske 40-50 år om man har vetat att det kommer att smälla någon gång här. Och de vet att i Syrien, i Damaskus, kommer det smälla någon gång, man vet det. Det är fastställt. Det är bara frågan om när. Under tiden har man alltså underlåtit att bygga byggnader och förändra byggnader så att de klarar jobbet. Men har man låtit bli, för man värderar inte människoliv. Det är en väldigt intressant aspekt. Det har ingenting med Gud att göra, det har med människans ansvarslöshet att göra. Den andra aspekten som är den viktigaste aspekten av allt är så att varje människa är på väg till helvetet. Varje människa är på väg till helvetet. Men Gud erbjuder en räddning för den som vill. Tar man inte den, så tar man inte den. Och när man säger så att jag har så svårt att tro på Gud. Nej, det har du inte. Du vill inte tro på Gud. Därför att Gud kommer säga till dig någonting som du inte vill höra. Han kommer säga till dig att det här är inte okej. Det vill du inte höra. Och då säger man jag vill inte tro på Gud. Eller säger man, man skyller på jag kan inte tro på Gud. Det är rent struntprat. Amen. Därför att du kan tro på Gud med den fullaste logik om du bara vill. Men de här makten. Sådana har en ingång i denna världen genom att vi inte vill ha med Gud att göra. Man kan säga så här, det är bara den och de som vill gå med Gud som har skydd för dessa makter. Det perspektivet måste man ha med sig när det händer såna här saker. Därför att det kommer att bli fler av såna här saker. Isabel var den drottningen där som hade en speciellt inflytande. Det är i grund och botten en ande som leder bort ifrån Gud genom att bryta ner moralen i första hand och sen in i andliga alternativ till Guds närvaro. Isabel vill ersätta den helige andes närvaro med sin egen närvaro och med sin egen agenda. Och bland annat om man tittar på Isabel här så innebar det avfall från sexuell renhet och att man ska bryta normer. Och man vill gärna komma nära ledare med tydlig auktoritet som Ahab, man vill komma in i ledarskap. Och det ser vi idag att Isabels ande verkar i väldigt många ledarskapspositioner i samhället i stort. Gärna i alltså, som typ riksdag, regering och så vidare då. Det var länder så här, för att få ett inflytande. Det som är intressant med Isabel är ju också att Uppenbarelseboken nämner det här i andra kapitlet. Att den anden, den överlever och verkar idag som en del av det som sker i denna värld. Och i Uppenbarelsebokens andra kapitel så nämns det här om Isabels ande. Det här är ju ett sändebrev. Sändebrevet var specifikt i Thyatira, om man ska uttala det. Men det är då, och det här är jätteviktigt därför att det är ett brev som nämns till en lokal församling som skulle skickas vidare till en lokal församling. Jag kommenterar det alldeles strax, men vi kan läsa från vers 18 i Uppenbarelsebokens andra kapitel. Skriv till församlingsängeln i Thyatira, så
Så säger Guds son, han som har ögon som eldslåga och fötter som skinande malm. Jag känner dina gärningar, din kärlek, din tro, ditt tjänande, din uthållighet. Och jag vet att dina senaste gärningar är fler än de första. Det är alltså en väldigt fantastisk församling som verkligen vill gå med Gud. Men det har jag emot att du låter kvinnan Isabel hållas. Hon som säger vara profetissa och undervisa och förleda mina tjänare. Och lyssna här. För det leder till vad då? Att bedriva otukt och äta kött från avguda offer. Det här är då två definitioner på den här andens närvaro. Nämligen att den sexuella moralen faller. Det är inte så noga längre. Otukt betyder sexuell aktivitet utanför äktenskapet eller sex utanför äktenskapet. Det är vad definitionen på otukt är. Så att ett kännetecken på Isabels närvaro i en församling. Det här är en lokal församling det skrivs till. Är att det blir ett fall när det gäller den moraliska standarden i församlingen. Man börjar acceptera mer och mer. Och äta kött från avgudar offer är då att man kommer in på alternativ till det Gud har tänkt. Det är inte så noga med varken det ena eller det andra. Det finns andra andliga intressanta saker än Guds ande och Guds ord. Det är två kännetecken på att Isabel är närvarande. Och det intressanta med det här är, vi kan läsa hela det här kapitlet hemma, det är intressant, men vers 25, eller 26, förlåt, Uppenbarelseboken 2, vers 26. Det här är väldigt intressant. Den som segrar håller fast vid mina gärningar ända till slutet. Honom ska jag ge makt över folken. Okej, jag ska inte gå längre. Så. Den som håller fast vid mina gärningar, alltså den som inte tillåter Isabels ande att regera i sin församling, ska ju ge makt över folken. Därför att Isabels ande vill regera över folk. Det är en ganska stor och mäktig ande. Men Jesus har sagt att dödens portar ska inte bli församlingen övermäktig. Det vill säga en församling där man inte tillåter det här avfallet. Utan driver ut Isabel genom Guds ord. Genom Guds ande, genom en nära gemenskap, kommer att få auktoritet över sitt samhälle. Det är väldigt intressanta perspektiv. Och i andra Thessalonikerbrevets andra kapitel står det om det här problemet som man upplever som Ahab hade. Andra Thessalonikerbrevets andra kapitel. Vers 9. Och det här kommer vi se mer av som sker. Och kommer ske mer av i denna tid. Den laglöses ankomst är ett verk av Satan och sker med stor kraft, med lögnens alla tecken och under, med all slags orättfärdighet som bedrar de som går förlorade. Och så varför går man förlorade? Varför blir man bedragen? Och varför är det under och tecken, till och med andliga under och tecken? Jo, för man inte tog emot sanningen och älskade den så att de kunde bli frälsta. Man tog inte emot det som var sant. Man vill inte höra det som är sant. Man vill bara hålla sig. Man vill ha lagom av vad Gud säger. Gud får gärna säga att han älskar mig. Han får gärna säga att han kommer att ta hand om mig. Han får gärna säga att han vill signa mig. Han får gärna säga att han hjälper mig. Men om man börjar korrigera mig så att jag är ute på en farlig väg, så är jag inte intresserad längre. Och när man gör det så öppnar man upp för någonting här. En ande av lögn. Vers 11. Därför sänder Gud en kraftig villfarelse över dem, så att de tror på lögnen och blir dömda, alla dessa som inte trott på sanningen utan njutit av orättfärdighet. Man vill inte ha med Gud att göra, och då låter Gud det här exponeras och öppnas i ett inre. Det är väldigt intressant perspektiv. Och det kommer en tid, och vi är i en tid, då
lögnen blir så stark att många tror att de har rätt i det de upplever, för till och med tecken under kommer att ske, och det sker redan nu. Det finns många som blivit berörda av jungfru Marias uppenbarelse, blivit berörda i sina kroppar av vigvatten eller healing, eller upplevt andlig beröring under hypnos eller olika former av yoga och meditationer. Den andliga hungern är enorm. Och det finns en andlig verklighet i det. Det är inte så att folk är koko i hjärnan och går till något. Det är kul att gå på liksom meditation, för jag upplever ingenting. Det är inte så. Det är klart att man upplever någonting. Är du här? Det är klart att de upplever någonting. Men det de upplever är, enligt definitionen från Bibeln, onda makters närvaro, som till och med kan ge andliga healing, som kan göra beröring, som kan få dig att gråta, som kan få dig att skratta, som kan få dig att tala. Spådomsanden kan tala in i ditt liv om lite grann vad som finns framför. Det är klart det finns. Det är en andlig verklighet. Men den leder till död. Det är det som är problemet. Det enda som leder till liv är Guds närvaro. Och därför är Bibelns referens så otroligt viktig idag. Att du och jag studerar ordet, kommer tillsammans i en lokal gemenskap, har bön och delar nattvard med varandra. Så att vi liksom blir fria från de här inflytandena. Du vet, det som sker i människors liv. Hela jorden skakar under syndens börda. Det är det vi ser resultat av. Jesus säger att det kommer öka, jordbävningar kommer öka. Varför? För att jorden lider av syndens tyngd. Följ med mig till Romarbrevets 8:e kapitel. I Romarbrevets 8:e kapitel, vers 19-22. Står så här. Ty skapelsen väntar ivrigt, eller liksom, vad ska man säga, intensivt längtar på att Guds barn ska uppenbaras. Varför? Varför väntar skapelsen på att du och jag ska bli fyllda av Guds ord, att vi ska bli fyllda av Guds närvaro, att vi ska vandra i Guds renhet? Varför längtar skapelsen, längtar ivrigt efter detta? Vi får skapelsen påverkas av syndens närvaro. Skapelsen, vers 20, har ju blivit lagd under förgängelsen, inte av egen vilja utan genom honom som lade den där under. Ändå finns det hopp att också skapelsen ska befrias från sitt slaveri under förgängelsen och fram till Guds barns härliga frihet. Alltså skapelsen, jorden, längtar efter att få uppleva samma frihet som du får uppleva i evangeliet. Amen. Jorden längtar efter detta. Och jorden protesterar mot synden. Jorden liksom börjar skaka och vibrera och komma i oordning därför att den protesterar mot synden som ligger som en förbannelse över hela jorden. Och jorden längtar efter att du och jag ska komma ut i det Gud har kallat oss till. Den frihet han har skapat oss till. Den auktoritet i anden han skapat oss till. Den Guds människan han har skapat till. För det påverkar jorden definitivt. Vers 22. Vi vet att hela skapelsen ännu samfällt suckar och våndas. Den suckar. Den mår inte bra. Skapelsen mår inte bra. Den längtar efter att du och jag ska ta vår plats. Vi ska uppenbaras som Guds barn. I grundtexten uppenbaras betyder att vi ska komma. Och jag tror att det egentligen blir när Jesus kommer tillbaka med alla sina heliga. Så ska vi komma och framträda tillsammans med honom. Då får jorden frid. Jag ska gå in mot avslutningen här. I Hollywood alldeles nyligen firar man en filmfestival som är närmast en totalt satanisk festival. Melodifestivalen är en sån där god närmast satanisk festival.
där man uppmuntrar till att bryta alla gängse normer. De kallar det frihet, medan Paulus kallar det att vara slav under synden och begäret. Och du vet, det här påverkar den här jorden. Det påverkar det du rör dig i, det påverkar det vi är i, den påverkar precis allt det du och jag lever i. Och hela skapelsen längtar efter att du och jag ska ta oss an Guds ord, bli förvandlade, bli uppfyllda av Guds ord, bli renade, helgade, leva tillsammans i en väldig närhet i en församling, tillbe Gud. Då bryts förbannelsen också över jorden där du är. Och när en församling kommer tillsammans i tillbedjan, så orkar inte makterna vara närvarande. När vi kommer och är tillsammans, och vi är ett annorlunda folk, vi är kallade att vara annorlunda. Vi tror på Guds frihet, som inte betyder frihet att synda, utan frihet att slippa synda. Frihet att få makt och kraft att slippa synda. Frihet att få kraft att slippa följa mitt skadade inre. Frihet och makt att slippa följa mina begär. Frihet och makt att kunna liksom hjälpa andra ut i sann frihet. Det är vad vi är kallade till. Vi är inte kallade till att liksom bara överleva och tycka synd om oss och tycka världen är hemsk och så vidare. Nej, vi är kallade till att ta för oss och ha auktoritet över där vi är. Och det gör vi genom att helgas, alltså det betyder avskilja oss för Gud, läsa hans ord, förvandlas och ta strid mot allt det här som strider mot Gud i vårt inre. Vi är ett annorlunda folk, för vi är ett förbundsfolk. Amen, vi är ett förbundsfolk. Vi är förbund med Gud själv. Och vi är förbund med hans skapelse genom honom. Och när du och jag är i det förbundet, lever i det förbundet, liksom utövar förbundets auktoritet, vet du vad som händer då? Jorden där du är, atmosfären där du är, människorna där du är, blir påverkade av dig. Amen. Men det behövs någonting aktivt. Vi kan inte bara sitta liksom och... jag får se när Gud kommer. Jag måste gå in aktivt i detta förbund och vilja ha en förändring. Jag säger det som jag har sagt förut. Välkommen på tisdagarna till byn. För vi kommer att bomba och be för den här bygden, som jag har gjort många gånger, om vi kommer att fortsätta. Och du ska veta att det påverkar hela kommunen. Ta bort den här församlingen från den här kommunen och någonting väldigt illa kommer att hända. Jag lovar dig. Jag lovar dig. Den här andliga atmosfären som finns här påverkas av att den här församlingen tillber Gud. Vi lever i förbundsvillkoren. Och förbundsvillkoren är fantastiska. Det som hände med Josef, det som hände med oss. Och vi har många sådana här berättelser där Gud har räddat oss, hjälpt oss mirakulöst. Otroliga saker som hänt. Inte för att vi är särskilt viktiga själva, utan därför att vi lutar oss mot Guds förbund. Vi vill ha Guds väg. Vi vill leva för Gud. Vi vill veta vad Gud vill. Vi ber om detta. Vi hungrar efter detta. Vi frågar efter Gud hela tiden. Ska vi inte? Hur ska vi göra? Och Gud hjälper oss, därför att det är ett förbund. Gud har lovat så här: jag står för mitt förbund om du bara vill följa mig.